Två gånger med näsan ditåt. Två gånger med näsan ditåt. Det är lite Gangnam Style på det hela, ska du känna. Där blir jag lite. Bra. Försök att dra knät böjt med hela fotsulan över och inte dra den runt häcken framför er, utan över med foten, över med foten. Där ja, bra. Ja Kevin, ja Roffe, kom igen då. Kom igen Fredda. Bra Mikkel. Kom igen Jörgen. Ja Gail.